Solen tittar till och med fram nu. Åh, så härligt. Ska vi köra? Vi kör. Välkommen. Välkommen hem till mig. Jag ska berätta om mina kristaller som jag har hemma. Jag har plockat fram alla här. Stefanie har mycket mer än vad jag har. Men jag har också ganska många. Så jag ska berätta om dem idag. Spännande. Testing. Det känns lite som jag är det här... vet på julafton när man berättar innan Kalle Anka. Ja, vi får väl se. Jag har i alla fall tagit fram mina kristaller. Var ska vi börja? Vi kanske ska börja med mina äldsta kristaller. De jag har haft allra längst. Och det är... vi ska se. Den här bergkristallen. Bergkristallklustret. Den har jag haft väldigt länge. Den köpte mina föräldrar till mig. Så himla fin. Och den här är från Australien. Den är köpt i Australien. Jag vet dock inte vilket land den här är ifrån. Kanske Brasilien. Någon jag har haft väldigt länge också är den här rosenkvartsen. Som är som en kaddel. Lite större än en kaddel. Och det här ametistklustret. Så fint. De här tre är de jag har haft allra längst, skulle jag säga. Ja. Jag har haft några kristaller som jag har haft, som jag köpte innan dessa, men de har jag gett bort. Till exempel gav jag bort en regnbågsmånsten till Stefanie. Jag drömde att jag gav bort den till henne. Och dagen efter när jag vaknade så skickade jag den till henne så att hon fick den. Sen har jag också gett bort min första kristall som jag någonsin köpte. En labradorit. Den har jag gett bort till mamma, så hon har den. Och mamma. Jag trodde jag hade mycket kristaller. Sen går vi till Stefanie, hon har ännu fler kristaller. Men vår mamma. Hon har nog 3 gånger så mycket som Stefanie har. Och Stefanie har nog 3 gånger så mycket som jag har. Ni förstår. Och vår andra syster, hon har nog... minst lika mycket som mig. Du hör ju, vår familj, vi har mycket kristaller. Vi ska se. Vi kan ta min allra nyaste kristall. Nu måste jag tänka vilken det är. Min allra nyaste faktiskt är... den här, dock är det ingen kristall. Men det är en saltsten i en ljuslykta. Den tog jag hem... för 1-2 dagar sedan. Vi fick in dem här i butiken igen. Så jag och Stefanie tog hem en varsin sån. För de är så himla fina. Och de är perfekta nu i höst. När man kan tända ljus. Och det är mörkt ute. Så är det supermysigt. Men nyaste kristallen. Vilken idé. Måste tänka. Okej, jag tror jag har det. Det här är. Tror jag. Min allra nyaste kristall. Och den här är så häftig för att... den här köpte jag faktiskt på en mässa. Och ni ser ju, den ser ju helt... kolla på den här sidan. Den är liksom en sten. Och sen så är det lite lila på den. Och det här tycker jag ser ut som ametist. Men han jag köpte den av sa att det var fluorit. Och det finns ju lila fluorit så det kan ju absolut vara det. Men, jag tycker ändå det ser ut som ametist. Men, så fin, det spelar ingen roll om det är en ametist eller fluorit. Jag tycker den är lika fin ändå. Min största kristall. Och det är ju som ni kanske kan se här. Nej men alltså, Stefanie har en likadan. En stor spets i rosenkvarts. Vi ska få se den här lite mer noggrant. Kolla på den. Wow! Kärlekens kristall som sänder ut fina, underbara energier. Kärleksenergier. Både till sig själv, till andra. Bara liksom mycket kärlek. Och den här är ju superfin. Jag har den i vardagsrummet. Jag hade velat ha en sån här bergkristall också. Ja, den här, det här måste vara min favorit i samlingen, tror jag.
kanske. Jag har ju väldigt många olika rosenkvarts. Jag älskar den stenen. Älskar rosenkvarts. Jag har den här stora spetsen. Vi har den här lilla spetsen hemma. Det är dock inte min, det är min partners. Så fin liten rosenkvartsspets. Den har vi på soffbordet. Sen har jag ju den här kaddelsen. Kaddel som jag visade. Jag har en liten mindre kaddel i rosenkvarts. Den här jag fått från min äldsta syster. Så fin. Jag har den här roa rosenkvartsen. Och så har jag också en stor, kolla in den här. Ser man, nu kanske den ser väldigt ljus ut, men en stor rå rosenkvarts. Wow! Är den så fin? Så fin. Sen har jag också, jag tycker om de här lite större kristallerna som man kan ha som inredning runt om hemma. Det tycker jag är så himla fin. Så någon favorit som jag har är selenit. Och selenit sägs ju vara väldigt renande. Att den ska kunna rena energin i ett rum. Rena andra kristaller. Och jag tycker bara den är väldigt fin. Den känns, alltså när man kollar på den så känns den väldigt ren. Och bara sprider bra, bra energi. Älskar selenit. Samma som rosenkvarts. Älskar jag selenit. Och jag har selenit i den här. Och den här har vi också på hemsidan. Kostar bara 180 kronor. Så man får ganska mycket för pengarna. Seleniton. Sen har jag också selenit i en sån här liten trumlad. Så fin. Jag har också selenit i en sån här skål. Och den tycker jag om. Den har jag faktiskt på mitt nattduksbord. Och så varierar jag kristallerna som jag lägger här i. Just nu har jag haft citrin, grön kalcit, en till citrin, malakit, pyrit, blomsteragat har jag haft här i. Så den är superbra att förvara sina kristaller i. Och vi har ju även en större skål också på hemsidan som Stephanie har. Och jag har den lilla, men jag är lite sugen på att ta hem den stora skålen också. Den har jag också i selenit. Orange selenit. Så den är lite mer åt det här orangea hållet. Samma som här har jag den i trumlad. Eller en kaddel har jag. Vad har jag mer för kristaller? Jag kan visa mina råa kristaller. Till exempel har jag, den här är dock lite polerad också, men den här rödkvartsen. Så fin. Rödkvarts är ju väldigt grundande, skyddande kristall. Jag har den här rödkvartsen också som jag har hittat ute. Så fin. Tänk att man bara hittar kristaller. Det finns ju mycket kristaller man kan hitta här i Sverige. Vi har ju hittat mycket kvarts, rödkvarts, bergkristall. Man kan hitta rosenkvarts, pyrit kan man hitta. Jag har hört att man kan hitta det, undrar om det var Dalarna. Man kan hitta i alla fall pyrit. Man kan hitta granat har vi hittat. Så fin så här mörkröd. Jag har blå kalcit i rå, en sån här liten mini. Jag har kyanit rå. Den är väldigt häftig. Så fin. Jag har som sagt den här regnbågsmonstenen i rå. Och det som är häftigt med regnbågsmonsten, det är att om man kollar i både, jag har både rå och trumlad i regnbågsmonsten. Men om man skiftar den lite så här och kollar i olika ljus och liksom hur man håller den, så kan man se liksom blått att det har liksom en liten blå flash eller man ska säga, och ibland regnbågar i sig, och det är så häftigt. Till exempel som i den här labradoriten. Undrar om ni kan se det här. Ja, du måste ju kunna se det. Den skimrar ju i blått och det är ju så så fint. Samma gör regnbågsmånstenen. På tal om labradorit så har jag också den här. Kan ni se att den också skiftar lite sådär? Svårt att se om ni kan se det. Jag ska räkna upp alla trumlar jag har.
Vi ska se om ni kan se det här. Det är som ett så här godisbord. Tigeröga, amazonit, haulit, fluorit, golden healer, bergkristall. Den här vet jag faktiskt inte vad den heter. Jag köpte den för länge sedan. Jag kommer faktiskt inte ihåg. Om du vet så kommentera. Vad heter den? Svartmånsten, orange selenit, jade, kaniol, blå kalcedon, selenit, gul kalcit, gul aventurin, fluorit, rosenkvarts, blå bandagat, regnbågsmånsten, obsidian, selenit, blå kalcit, ametist, lapis, jordgubbskvarts, vit opal, svartmånsten, botswanaagat, labradorit, labradorit. Kolla här också. Citrin, blomsteragat, pyrit, grön kalcit, malakit. Citrin. Vi har ju... Jag ska bara göra mig lite bekväm. Vi har ju många som frågar om vilka som är våra favoritkristaller. Mina favoriter är... Från början så var labradorit min största favorit. Och det är det fortfarande. Den är en väldigt stor favorit. Men citrin har ju fångat mig helt och hållet. Och det här vet ni säkert redan om. Men jag tycker om färgen gul. Jag tycker den är väldigt fin. Det som den står för tycker jag om väldigt mycket. Att den står för positivitet, glädje, energi. Älskar vad den står för. Så citrin har jag i den här. Jag har också en liten mini trumlad citrin. Jag har faktiskt också ett halsband i citrin. En sånt här chipshalsband som vi har på hemsidan. Jag har haft ett citrinarmband men jag hittar inte det. Det har försvunnit. Grön kalcit har jag två stycken nästan likadana som står för att följa sina drömmar, manifestation. Och jag tycker om den här gröna färgen. Man kan ju gå, om man köper kristaller till exempel, gå ut efter färg. Man kan gå ut efter vilken man bara dras till och tycker om. Man kan gå ut efter vilka egenskaper kristallen har. Man kan gå efter vilken månadssten man har. Eller kristaller som passar in för ens stjärntecken. Jag har ju färgerna av kristallerna ungefär liknande egenskaper. Så blå, lila är väldigt lugnande, avslappnande. Vita, genomskinliga är mer renande. Klarhet. Gröna står mycket för lycka. Framgång, röd står mycket för styrka, självförtroende, rosa är ju kärlek. Har jag missat? Svarta kristaller är ofta väldigt skyddande, grundande. Tror jag har fått de färgerna. Och mina favoriter. Två stycken hemma har jag av dessa lamporna i saltsten, precis som den här lyktan. Så jag har, den här lampan har jag jämte min säng. Och sen så häromdagen så tog jag hem en annan lampa i saltsten som jag har i vardagsrummet. Och de här är så fina. Också passar perfekt till hösten. När det blir mörkt nu så kan man bara tända sin lampa så blir det så här mysigt ljus. Många brukar också fråga vilka kristaller man ska börja med. Och det är också lite så där individuellt vilken man känner. Man kan gå efter färg, man kan gå efter utseende, vart, om man vill placera det någonstans, om man vill liksom ha en spets någonstans på sitt rum eller i vardagsrummet eller ett kluster, så kan man gå på vad man gillar när det kommer till färg eller form, eller gå på egenskapen. Några som är väldigt vanliga är rosenkvarts, bergkristall, ametisten är supervanlig och den är jättefin, jättefin kristall som sägs vara väldigt lugnande, bra för god sömn. Väldigt så harmonisk och mysig kristall. Så om jag fick välja, om jag fick välja fem kristaller som jag skulle ha kvar hemma av dessa, då hade det varit absolut rosenkvartsspetsen nummer ett. Den stannar. Nummer två.
Selenitornet. Mm. Den stannar. Mm, nummer 3. Bergkristallklustret. Du stannar. Ah, det börjar bli svårt. Vilken ska mer stanna? Jag vet. Citrinen. Den här råa citrinen. Du stannar. Sista. Det måste vara vita kalciten. Oj, vad det är. Det är mina topp 5 som kommer stanna hemma hos mig. Alla kommer stanna hemma hos mig, men om jag bara fick välja 5 stycken. Kommentera gärna vilken som är din favoritkristall just nu. Och räkna hur många kristaller du har hemma. Jag ska räkna hur många jag har. 59, 60! 60 blev det totalt. Kommentera vilken som är din favorit och hur många du har hemma. Och kommentera gärna vad du vill se för videos. Ni älskade ju Stephanies video där hon satt och pratade om sina kristaller. Och kommentera och likea gärna om du tyckte om den här videon. Glöm inte att prenumerera på vår kanal, för det hjälper oss väldigt mycket. Och vi lägger ut videos varje söndag 10:00, så glöm inte att gå in och kolla då. Så ses vi igen nästa söndag. Tack så mycket för att du har kollat. Ha det så bra!